Anders Olsson, ni har spelat drygt 10 matcher av topp 10-serien. Tycker du att det har gått hittills för ditt lag? Det har gått över förväntningarna. Jag tycker vi har spelat en offensiv, rolig hockey. Vi har haft en hel del skador och jag tycker att jag har löst situationen riktigt, riktigt bra. Och vi ligger för närvarande delar detta här med AIK och det känns riktigt, riktigt bra. Ja, vad beror den här framgången på, tror du? Nej, vi har fått ihop gruppen och vi jobbar tillsammans som en grupp här och vi vågar släppa lite grann på tyglarna och killarna kör väldigt hårt och vi är rätt så tunga att möta när de väl får upp farten, våra pojkar här. Så det ser riktigt, riktigt bra ut. Hur skiljer sig årets J20 åt jämfört med de tidigare åren som också har varit framgångsrika? Ja, vad kan man säga? Jag tycker det är kanske inte så mycket talang som det varit de föregående åren. Kanske nu hade Ullström, Tedenby och de här killarna. Men det här är mer ett karaktärslag som ställer upp för varandra och kör väldigt, väldigt hårt. Både på träning och på match. Och i slutändan så kanske det här blir riktigt, riktigt bra också. Mm. Har du någon spelare sådär som har stuckit ut som vi kanske får se ett framtida A-lag? Ja, jag tycker vi har en liten stockholmare här som heter Filip Sandberg som kom från AIK och han är en av tre landslagsmän som vi har nu och växer mer och mer den här killen och han har talang och han kanske kan ta det här steget sen in i framtiden här till ett A-lag. Mycket, mycket möjligt. Så har du fått tillbaka Jonas Gunnarsson i kassen. Vad betyder Jonas för ditt lag? Framförallt en trygghet. Både han och Viktor Kockman har höjt sig en nivå. Viktor har också höjt sig en nivå på grund av att Gunnarsson har kommit. Så i målvaktsstatistiken så har Viktor till och med lite bättre statistik än Gunnarsson. Men naturligtvis blir det en ökad konkurrenssituation och ett större bredd. Och vi får en av Sveriges bästa målvakter. Vad betyder det tror du för när ni ska gå vidare i det här topp 10-serien? Ja, naturligtvis en bra målvakt eller två bra målvakter. Det gör att vi får lite trygghet och de här kan vinna och spika igen matcher för oss naturligtvis. Så klart när de går in i stundas för slutspel så ja, det är absolut, det är jätteviktigt. Vad blir målsättningen nu när ni har delad ledning i den här topp 10-serien inför ett slutspel? Naturligtvis försöka ligga kvar där vi är nu och sen försöka naturligtvis se så långt som vi kan gå sen i ett slutspel och det är naturligtvis ett SM-guld. Det siktar vi in på, oss på och det är både med J20 och det är med J18 och på något sätt så måste man våga prata i de här termerna för de här kraven kommer de på få på sig den dagen de tar på sig A-lagstressen och går ner i omklädningsrummet där nere. Då kräver fansen ett SM-guld och då måste killarna kunna leva och känna på det här allaredan nu. Anders, du är inne på J18s framgångar också. Berätta om deras säsong här nu efter jul. Jag tycker det har gått över förväntningarna. De kom in som sista lag i den här serien och de ligger på övre halvan och de har gjort en riktigt, riktigt bra säsong i år. De har tränat mycket, mycket hårdare. De har blivit lite mer seriösare och Johan Schultz och Jakob Svensson har gjort ett enormt bra jobb att få ihop gruppen där och de har haft mycket jobbigt med skador. Vi har tagit lite spelare från dem som mest här saknar vi 12-13 forwards under en 2 veckors period men på något sätt har vi löst det här och det klarar man bara av om man har fått ihop gruppen och man jobbar hårt och det tycker jag de har lyckats med bravur hittills. Så naturligtvis, vi ska ställa sikt in oss på ett slutspel där med och det är någonting vi J18 har missat de sista 3 åren men i år ska vi försöka ta den här platsen och naturligtvis då kommer kraven med på dem också då.